här. Ja, förlåt, förlåt. Ska du på fest? Tack. Nej, jag bara hämtar Ebba. Jaha, så ni ska vara där när jag är här? Ja, det är så det funkar. Ebba Bäcker? Ja, det är jag. Olyckan skedde på Gärdet vid Kaknästornet. Varför får vi inte träffa våra barn? Var är min son? It's your redemption down in your dark. Du säger att vi ska låta henne komma undan med vad som helst. Your broken shadow. Bara för att hennes son ligger på sjukhuset. Shows me your wings. Inget av det här hade hänt om du hade varit ärlig från början. Take you higher. Jag ska inte klara mig utan er. Higher than mine.